No niin, jag såg mitt på det. Det här var... inte kul. Fan för min jävla hem. Okej. Jag smällde bara igenom den här gången är fan jävla serie. Såg ni på den med att Hardstore, alltså jag kan inte tro det. Men det kommer vara typ så här. Alltså jag säger bara respekt. Har ni inte kul? Har inte kul alls. För jag aldrig talat om det, men jag har talat om det. Alltså, what the fuck? Jag borde inte bara vara. Jävla fan. Jag bara säger så här. Då så. Om någon verkligen är så här. Och de säger så här. Och de gör så här. Det är fan inte klart. Det var tack. Jag hade alltid klart det. Eller jo. Men fy fan. Fy fan. Fy fan. Fy fan. Fy fan. Rest in peace. RIP. Inte tragiskt. Fuck me. Holy fuck. Holy fuck. Alltså jag vet jag gjort video på den här rambordet. Alltså holy fuck. Holy fuck. Jag trodde fan inte när jag går för att... Alltså, jag såg den här videon. Och jag bara fick panik från ljuset. Fuck me. Det är för fan I hope she dies. Kommer för fan inte dö. Det är helt jävla fucking sjukt. Alltså det är till exempel som jag ska gå bara... Jag bara dör typ. Men alltså det är lite allvarligt. Men alltså... Rescue me. Heartwarming tale alltså. Heartwarming tale. No. Heart sadness tale. No. I can't even look my eyes. My fucking eyes. Låta mig kvar, jag ska bara kolla vad det var. Jag har inte riktigt sett det, jag har sett det på Facebook, jag har sett fram som är. Så det var väldigt sorgligt. Väldigt sorgligt. Ja, det tar. Okej. Poor little girl. Tjena. Pratar. Jag tar så här att nu ska fan bara tänka jag så här. Ja, alltså jag förstår inte. Alltså jag kan inte vara i så här. Så det här blir ännu mer inside, så jag fattar inte det här. Helt jävla sjukt. Alltså så bara... Respect. Alltså jag kan fan vara väldigt seriös om jag vet det är typ the king of comedians, men alltså
Stop! Daddy butter with peas. Rainbow shine. And then from dinosaurs. Oh. Ew. Adolfia de la Calle Canta, National Hey.